Vi går över dammiga golfhaller då, där spöken dansar hambo klockan 12 faller då. Och alla vi tralla innan vi ska falla. Vi går över dammiga golfhaller då. Ja, det var dagens lilla trudelutt med mig och Freja. Vi är ute i mark och skog. Skogsmark alltså. Och promenera i det här helt underbara vädret. Blåsten är över. Det blåser inte längre. Det är stilla, stilla natt. Nu hann vi ifatt vindens tag. Ja, ni får tro vad ni vill av mig. Men riktigt det är ju inte. Det är långt ifrån det, säger Freja. Hon säger ingenting, hon skiter det. Nu ser man med den gamla gubben. Så. Ja, här ser ni husen ligger där. Ibland träd och stam. Och en jävla tur vi hann fram. Ja, som det blåste igår. Det var rena orkanen. Och då gick det nog gäst på sjön här. Men nu går det inga gäst, nu är det bara måsar från Måseskär. Det är inte en mås heller för den delen. Hur mås det? Ja, det får du fråga måsen. Kan leda från såsen och kommer från åsen. Mm. Så är det gott folk. Ja, det är så skönt här nu, så lite klokt. Trädena knoppar. Knoppar som brister. Snoppar som rister. R-I-S-E-R, rister. Som klister. Åh, gode gud, så sjuk i huvudet man är. Men jag kan inte hjälpa det, jag är född sån. Just det. Kolla här vad det börjar att knoppa här nu. Ser ni så fint det är? Videkvistar är det. Ja, det är så fint. Alltså, det är en sån fin tid. Så det går inte med ord att beskriva. Nej. Och Freja, hon har mycket att lukta på. Vi har inte gått här på ett tag nu. Så nu är det dags att hitta en tax ifall vi har flax. Jag skrattar åt mina egna dumheter. Men det får man göra. Man får vara dum och man får skratta. Om man hittar en kratta. Mm. Nej, men det är skönt att vara barnslig. Kolla här vad det knoppar. Titta här. Ni ser. Så fint det. Det spricker ut så fort det blir varmt. Åh, vad jag älskar denna årstiden alltså. Det finns ingen bättre årstid än vår, sommar, höst. Det andra är ingen tröst. Vintern alltså, nej. Det är det faktiskt inte. Det är inte det minsta roligt. Titta på träna här. Som det slår ut. Mm, de har fått utslag alltså. Jag vet inte vad det är för utslag, men ett slag. En slags utslag är det. Är det Amanda Blom? Nu ligger hon och rullar sig upp i någonting. Är det Freja? Kom nu! Kom! Hon ligger där uppe och rullar sig någonting. Om det har någon skit hon rullar sig eller... Jag vet faktiskt inte. Vad rullar du dig för dynga? Hä? Dyngbollar? Ska vi inte rulla oss i? Nej, minsann. Skogen är så mättad av allt regn. Så det är på vissa ställen är det stora sjöar. Det kan inte svälja allt vattnet. Nej, det, då kan man ju säga att det har regnat ganska bra. Ja. Här har vi en karta över en ragata som kommer över en gata. Där är det Bäckefjäll, står det där, och det är där vi är nu. Kom nu, gamman!
Och här kan vi se spår av regnet här. Ni ser vad blött det är här. Usch. Vattnet sjunker inte undan. Nej, jag står här. Usch. Tråkigt. Men så är det. Lite lurigt att gå här i skogen när det blåser som det gjorde häromdagen. När det stormade och är så blött i marken. Då är det lätt att det är trä som bråkar loss. Och rätt ner bara. När man inte anar det. Precis. Här sitter ett på stolpskott här borta. Kom här nu. Jag tycker de är dumma i huvudet på den små. Och den hunden brukar inte alltid funka så bra. Vi får se vad hon säger. Jag vet inte. Jag tror det ska gå bra. Hej boven. Ja. Så, nu här ska vi finträga. Snäll. Vill du leka nu? Det lyckas sig. Ja. Jag håller ner koppen, du kan släppa av lite. Nej, men så de inte trasslar in sig. Tjej. Det var roligt. Det var roligt. Hur råkar de väl, Freja? Freja. Oj, får vi godis? Ja. Det var gott, Freja. Så, nu går vi vidare, Freja. Kan du då? Kan du, så går vi. Nu går vi vidare. Det gick ju riktigt bra det. För hon har varit så jävla ding i huvudet, den käringen där. Förut. Hon har kallat mig för massa fula saker. Men nu var hon snäll. Kom nu, Freja. Nu var hon snäll minsann, ja. Och timid, ja. Men det är två stolpskott egentligen, tycker jag. Det. Förr var hon trevlig, men det var förr det. Ja. Det var då det. Ja. Ta nu fler. Ja. Då går vi här, man. Då fortsätter vi. Hej. Kom du, gumman. Kommer det en bovefil här? Ram. Jag ser hur många minuter vi spelar nu. 8 minuter. Ja. Här kommer en dam med en pudel. Pabudel. Kom nu, Freja. Jag lånar. Jag vill ju så gärna, men Thomas säger inte, jag känner inte själv. Inte om man inte vill. God dagens. Ska du komma? Nej, jag väntar till hon kommer. Ja, nu så ska vi se, kan vi hälsa? Hur gammal är hon nu? 10. Hon fyllde nu i mars, tror jag. Ja, jag vet att jag skrev grattis, men jag minns inte hur mycket hon fyllde. Nej. Det är inte lätt att komma ihåg allt. Hon är så fin. Hon är så snäll, vet du, och så klok hund, vet du. Det är världens klokaste hund, alltså.